3261, matet 2BC och matet 2BC vux. Och 3237 är matet 2C. Vad ska vi göra? Motivera varför triangel APD. Jag tar den här. A. P. D. Är likformig med C. C. P. D. Oj, oj, oj. Ja, om vi tittar på, om vi förlänger den här. Den här är lika med den där. Varför det? Därför att det är, de är alternativvinklar. Ja, gå tillbaka till alternativvinklar om ni kommer inte ihåg det. Jo, vi skulle leta AP som är Y. Och DP är A. Den här är A. Och DC är C. Det här är deras 90 grader och 90 grader. Ah, just det. Jag har inte ens bevisat att de är likformiga. Förlåt. Likformiga därför att båda är 90 grader. Och APD. APD, den här. Är lika med CDP. CDP, den här. De är lika. Då har jag två vinklar som är lika stora, så de är likformiga. Och det är Y nu då. Om de är likformiga så det betyder även deras sidor. PD. PD ska vara A också. Här. Där. Så P, som ni ser här, PD är A. Så DP är A också. Eller, ja. Där är A. Så att Y dividerat med A är lika med I basen till den här I dividerat med A och sen hypotenusan då A dividerat med C. Så att I är lika med A upphöjt till 2 dividerat med C. Om vi multiplicerar båda led med A. Så att I är lika med. Det här är min B. Låt BP är lika med X. Oj, den är BP är lika med X. Där är vi. Skriv ett uttryck för X som innehåller B och C. Så det betyder att vi måste använda den här sidan. Om jag gör C nu då. Jag måste använda den här sidan. CP. Och då måste jag, det betyder att jag måste använda den här triangeln, CBP och CDP. Jag måste bevisa att triangeln BCP är likformig med triangeln CDP. Ska vi titta om det är det. Jag förlänger den här nu då. Så att den här vinkeln är lika med som den där vinkeln. Varför det? De är alternativvinklar fortfarande. Exakt samma som vi har gjort med frågan B. Då har vi berättat redan och båda är likformiga. Rättvinkliga, menade jag. Rättvinkliga trianglar. Okej? Så att den här hypotenusan eller basen först, så har vi x dividerat med b. Basen, den här. Och den där. Är lika med. Tar vi hypotenusan kanske. Oh, hypotenusan då lila är B. Och hypotenusan för den stora är C. Så att om vi multiplicerar B, båda led.
x är lika med b upphöjt till 2 dividerat med c. Jag ska repetera. Varför är de likformiga? Vi gör... Okej. Den här är x. Vi måste, för att kunna använda b, den här sidan, vi måste se till att triangel BCP, den som jag BCP, är likformig med CDP. Annars vi kan inte använda den. Därför är det den som vi måste ha B och C. Okej. Det vill säga, om jag förlänger den här sidan och den här, så får jag att den här och den där är lika stora. De är alternativvinklar. Så om ni vill berätta, så vinkel, vad blir det? C and BPC. BPC är lika med vinkel. DCP. DCP. Varför det? Alternativvinklar. Vinklar i en parallell linje. Så. Och sen, båda är rättvinkliga. Så är de likformiga. Så kan ni använda den. Och i din då? Ska vi använda någon annan penna? Använd uttrycken i B och C och bevisa Pythagoras sats. Så vi skulle använda den B och C. Vad skulle vi bevisa? I skulle bevisa att A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Så att vad är X och vad är C? Vad är i nu då? Om vi använder den här sidan. Så att vi har C där. Och vi har AB här. Det här är vår i som vi har gjort innan. Så om vi säger så här. CD är lika med A. B. Så att C är lika med litet c. Kanske ni uppfattar den som ett stort c. Ska göra mindre. Litet c är lika med AB är i plus x. Och vad är i? Den som vi ska titta nu. Vad är i? Det är A upphöjt till 2 dividerat med c. Vad är x? Det är b upphöjt till 2 dividerat med c. Lika med c. Om vi lägger ihop den vänsterleden då, högerleden som menade jag, c är lika med a upphöjt till 2 plus b upphöjt till 2 dividerat med c. Sen multiplicerar vi båda led med c. Så har vi c upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2. Plus b upphöjt till 2. Vilket skulle bevisas. Det har vi bevisat nu då. Pythagoras sats.